Jag vet inte, nej. Abbo, det är någon som har varit här. Men då går vi fel. Folk har lootat här. Det är folk här, det är folk här. Ser du? Ska vi skjuta eller ska vi inte skjuta? De kommer gå mot oss typ. Ska vi skjuta dem? Jag tror de har sett oss. Ska vi... Jag tror inte de har sett oss. Ska vi ta dem? Att de kommer hitåt. De springer mot vapen. En till. Han är precis där nere. Ja, bra stämde. Det här är varför jag älskar det. Alltså jag tog typ 2 skott i huvudet när jag var nere. Jag bara, oh, fuck. Jag tror jag sköt på dig också. Ja. Har de meds? De har... Standard och small portion. Helvete, jag tog typ ut en snubbesperson. Jag skadade 70 på ett skott med honom. Och sen typ 2 som 30. Men sen så blev, kom den, tog den andra snubben fram sitt vapen och försökte sköt mig raka under. Nice. Har du tur att jag... Fan, nu har vi typ ingenting. Eller? Vart ligger den? Alltså, det ligger ju bakom det där berget rakt österut. Det är skitlångt bort, tror jag. Kolla på kartan, det är typ här. Ja, vi kommer... Ja, nej, då hinner vi inte. Skit i det. Alltså, om man är... Jag drar in i Wailing Woods. Ja, alltså om man är sådär nära, då tror jag det är bättre att använda AR än vad det är SCAR. För AR skjuter snabbare och ger mer damage. Ja, men det är så här långt ifrån kan man använda SCAR. Ja, den är ganska bra då. Pricksäker. Nej, det var det. Fan. Har du sniper? Nej. Bro, jag gömde mig en buske och bara lät dig då. Men jag tror jag taggade båda typ såhär. En utav dem tog jag halva hans liv. Och den andra skadade helt. Vi går 195 till julgranen. Ja, men vi får... Var försiktig. Har det lugnt där? Här kan det vara folk typ, bakom varje jävla träd. Bokstavligen. You feel me, man, som att ha. Oh, en slurp juice. Jag tar den och dricker den så kommer jag få typ fullt hopp. Jag borde få fullt hopp. Jo, unless you die. Jag kastar en... Det är en kista här som inte är luft. Det är 2, tror jag. Jag öppnar den här. Ja, jag tar den andra. Yes, en sniper. Ska jag bära med eller? Jag har 7 bandage. Okay. Droppade du? Har du heavy bullet? Ja, här. Han ska jag droppa. Jag håller, vad heter det, meds. Och vad heter det, potions just nu. Jag har 7, eller 5 såhär small shield. Du kan ju droppa dem. Ska jag, vadå, behöver jag droppa dem? Nej, det finns typ inget här. Rapid. Ska vi typ gå upp på det här berget och bygga en liten bas för nu typ. Det är en grön. Det är shotgun. Okej, jag behöver inte shotgun. Jag har fan ingen shotgun. Har du ingen shotgun? Oh. Vi har ju industriområdet här. Ja, där, det är folk här ute, typ uppe på den här höga. Ja, det är folk där. Container. Ja, skit i det, vi går inte dit. Där är det ju bara död som väntar oss. Egentligen borde... Folk, de kan ha sett oss. Ja, hoppas inte. Jag ser dem inte nu. Du där. Jag kollar ingen Wailing Woods nu. Det var så att ingen... Va? Jag kollar så att ingen, vad heter det, tar vår typ trappa. Stärker.
Oh, I take out the bush. I am not the bush. I am not the bush. Ja, men. We are the bush. Seb Jonte Bush. Bush. Jag undrar om jag spelar in det här. Ja, oh, fan, det gör jag. Nice. Klipper vi gör det? Ja. Oh. Yeah. Yes. What do you want? Tortilla, enchilada, burrito, my kids back, financial stability. Yes. Yes. Tänk om några bara springer upp och ser inte oss. Mm, då kan vi bara pju pju. Då går vi när de kommer nära. Så bara tar vi så. Det är OP. Sitta i en buske och se någon. När de kommer springa mot dig. När de är typ 2 meter. Då bara tar du en shotgun typ och skjuter dem. Då så dör de typ så halva sitt liv. Och så behöver du bara träffa ett skott för dem. Jag har ingen shotgun dock. Jag har shotgun. Okej. Okay. Och 2 AR. Eller en Scar och en AR. Droppet i sydväst. Det är ganska nära oss. Ja, det är typ på ett hörn här nere i industriområdet. Mm. Industriområdet. More like område som ingen gillar. Jag ska äta pommes. Fett gott. Pommes är gott. Frågan är vart kommer det bli? Det är bara 17 personer kvar. You feel me? Jävlar, vi är fan bra. In the bush. Vart tror du att slutområdet kommer vara? Hoppas inte på ett, typ här. Hoppas inte här framme vid oss alltså. Det skulle fan vara bli lite AIDS. Ja. Oh. Vi kommer behöva dra. Nej, ja, men vi väntar tills industriområdet snubbarna har ett stycke. Droppen är ju där. Vilket betyder att de förmodligen kommer ta det. Det är fucking 13 andra personer. Okej, det är 11 andra personer. Okej, det är... Det är 9 andra personer. Han Gringaler gick ju här mot att döda 4 eller 5 per. What the fuck? Helvete. Okej, där går vi alla. Och sen bara, det är 7 andra. Hur står du? Det är 7 andra. Fucking... Oh. Det gick från 15 till 9 på typ såhär 2 sekunder. Alltså, folk bygger typ sydväst jävligt långt borta. Fast de byggde typ bara en sån här trappa. Jag tror det var de som sköt också. Ska vi försöka gå för droppet som är här vid industriområdet? Tror många kommer fightas över det. Nej, men det är ju redan landat. Det har typ varit nere i 1 minut nu. Och ingen har tagit det. Va? Ja, ser du inte? Jag tror du... Nej, det... Det har landat. Va? Ja, och det är ingen som har tagit det. För då skulle det försvinna. Eller hur? Den där ballongen, ja. Ja, den skulle försvinna om de har öppnat den. Fast det kan vara nej, det är ingen som slåss med. Över den. Jag vet inte. De som bygger 2-10, jag vet inte riktigt vilka de slåss med. Men vi behöver dra till zonen i vilket fall som helst. Vad där. Jag vet inte, risk att gå igenom här. Åh oh, jävlar. Ja, det var ju mindre än här, jag inte. Nej, vad gör du? Det finns en grön tactical. Nej. Va? Det finns en grön tactical där uppe där ni svar. Jag hittade en. Vänta, tactical, det är väl de där... Det är de som skjuter snabbare. Fast jag lite mindre damage. Jaha, de där mindre. Vad till fan ska jag komma på? Stormen är ju... Jag har inte aning. Ja, men vi kan springa ifrån den.
Men vi måste titta så att ingen är här. Och där sprängs det. Och där byggs det. Ja, jag säger att vi ska springa söderut typ. You get me. Det är någon som är här uppe. Och jävlar, ja, jag är inte här uppe, exakt här uppe. Shit, vi måste springa här. Nej, jag är inte. Ska vi chilla hemma? Okej. Ja. Där, de är där uppe. Ja, det är de. Ska vi skjuta dem? Vänta, nej. Nej, jag har en... Om han... Oj. Från såg oss. Och de kommer att stanna hos. De blir knockade. Det är sex personer kvar. Jag tror, jag vet inte om han vet att de är döda. Jo, en push, en är typ 300. Jag tror han kan försöka gå runt berget. Eller upp på den eller något. Jag vet inte. Jag drog på 255. Okej, är det några bra grejer som ligger där som är värt att gå till? Det är inte det, eller hur? Nej, det var blått. Mm, det har vi typ redan. Vart är du? Nej, här. Jag ser den som bygger 300. Ja, han går upp till dem. Jag tror hon kan vara i samma lag. Ska vi flytta oss till zonen eller? Typ sydväst. Ska vi gå ner där borta eller? Jag skjuter på någon här borta. Skjuter som någon som träd. Jag tror det är någon här vid oss. Ska vi droppa ner här eller? Är det någon här vid oss? Jag vet inte. De sköt lite. Jag inte, jag droppar. Jajamän. Jävla, ja, de vet att vi är här. Ja, kom. Jag tar kyl på storm. Behöver typ gå in sydväst. Eller vi behöver gå västerut. Så att vi går in i solen. De bygger skitstort fort alltså. Vart? De som är 330. Ja, där. De skjuter mot oss. De är bara träffade. Ja, det är folk här, vad heter det, 285. Jag har fått dem för. Här är. Ja. Vart? Jag vet inte, de var där inne. I här framme, så. Ja, ser du. Träffar ingenting. Och en är vid kanten här, rakt västerut. Visst, det är vi nu då. Ja, det kommer att... Jag träffar en. Nej, jag springer en fucking rocket. Jag har bara 20 skott. De är där borta vid lastbilen. En är fortfarande kvar här, men en är borta vid lastbilen. Knockade. Knockade. Jävla fan, de ser mig. Ja, det är två, vad heter det, väster... Hallå, har du, vad heter det, skott till... skott till... medium bullet. Jag behöver, jag har bara 16. Ja, men bygg. Här.
Light bullet, nej, medium bullet här. De är fortfarande här borta västerut. Är de? Ja, jag ser en utav dem. Vart? Där. Nej, men Jont. Ja, jag knockade den. Jont, vi måste springa. Ja, men de bygger nära. Nej, det kommer en raket. Spring mot granarna. Det är inga material. Ja, det är vi mot dem, Sebbe. Nej. Jo, det är det. Det är fyra kvar. Det är vi och dem. Om man kunde hitta något så här. Ah, ja, det är en här. En är 15 och en är 3.45. Abo. Fan att jag inte... Nej. Två. What the fuck?